De allra flesta tar hem sina flickor från skolan. Antingen så gifter man bort dem eller också tar man hem dem för de ska jobba i hemmet. Att det som avgör om du ska ha en chans att komma vidare in till livet beror på om det är en pojke eller flicka, det är för jävligt. Det. Titta på En kväll för världens döttrar den 8 mars på TV3. Men du, gå in på plansverige.org redan nu och bli fadder du med.